Stefan. Ja, den var bra. Kände jag redan. Den utstrålade. Jag har ju sådana fodrade hemma har jag faktiskt. Fodrade sådana gummor. Jag tror han inte haft en sådana. Ja, alltså, är det fyndtomt här eller? Jag vet inte, de har inte verkat som man har sett någonting direkt. Nej, det är framförallt att det inte går upp den här filmen där nere. Sen var det en malsten där. Mm, tror jag. Är den nedsänkt? Brukar inte vara? Jo, det är så. Det är mer modern där jag inte förstår. Sådana utkorna har man väl haft här på Rosbåkhallen. Kan man ju vara äldre än så? Det var 7 gårdar som låg här inne. Innan man aldrig hade. De hade ju rätt speciellt för långt efter att de ville ha ersättning. För de fick inte bli borgare eller? Eller? Det är ju bara avslutning. Sen fick man inte.